Oh, who are? Oh, okay. Vadå? Eller har du... Nej, den försvann. Den satt in. Ja. Moddade till den här lite också. Ja, men den var ju inte hel innan. Var det bra då? Ja, jag såg hålet så försökte jag komma så långt fram som möjligt. Hoppa in och dra lite till. Vet? Nu bara... Volta. Det är lättare nog att kolla om den är stängd. Ska den vara under, tror du? Mm. Där! Det är bara att sticka den där, så... Vad ska man göra? Vad ska man göra? Jag bara skrattar. Det kunde gått mycket sämre det där. Ja, det kunde vara slut på Miatan. Vad sa du? It's only the beginning. The beginning of the end.